Jag ska ställa upp ett system av olikheter som beskriver det här markerade området. Och den här räta linjen som jag har här nere. Den beskrivs av linjen y är lika med minus 2. Och den här räta linjen som är här. Den beskrivs av y är lika med x adderat med 2. Det står i uppgiften. Så här då, det här skuggade området, det är ju då allting som ligger ovanför den här linjen. y lika med minus 2 och den är heldragen. Så y är större eller lika med minus 2. Och den här linjen då, det här färgade området ligger under den här linjen. Så då ska y vara mindre eller lika med eftersom det är en heldragen linje. Och sen då x plus 2 här. Så där har jag systemet av olikheter. Och det kan ju vara så i faset att man har bytt ordning på de här båda eh, ekvationerna då. Eller system av olikheter, det är inte ekvationer utan olikheter. Som ger det här området. Men ordningen som jag skriver dem spelar ingen roll.